Jag ska nu visa hur jag använder Vital tillsammans med Word. Vital är inställd för att läsa enstaka bokstäver. Det kan vara bra att göra det i början, men den här bokstaveringen är inte lika bra som den i talande tangentbord. Lyssna här. I, G, O, R, går, V, A, R, var, M, A, mamma, O, C, H, O, J, A, G, ja, H, O, S, hos, F, A, R, M, O, R. Igår var mamma och jag hos farmor.